Välkommen hem till mig. Så idag så ska vi snacka om, för att nu är det en ny höst här. Du driver bolag, du vill skala upp. Och det här är för dig som driver ett lite mindre bolag, tjänsteföretag. Du omsätter någonstans mellan 20, 30, 40 tusen i månaden och du kämpar lite med det. Eller så är det så att du har brytit igenom och omsätter 150, 200, 300 tusen i månaden. Kanske har någon anställd, men vill ändå skala upp och göra den här hösten och vintern 2023 till någonting absolut fantastiskt. Lite kort kontext varför vi gör de här filmerna. Så min pappa, han har jobbat med entreprenörskap i 40 år. Så han har jobbat på företagarna. Min mamma, hon har varit lärare i 40 år. Man är ju en produkt av sina föräldrar på något sätt. Och jag älskar ju entreprenörskap. Och jag älskar lärande. Och är det så att vi kan hjälpa 500 000 småföretagare att bli 20% bättre, ja, då kan vi göra en enorm skillnad för samhället. Så det är därför vi gör alla de här videoserna. Tillbaka till dig. Det som är grejen här, det är ju det att du sitter troligen på något av de här problemen. Du har för lite att göra eller för mycket att göra om vad annat. Det gör i sin tur att du blir stressad. Så när du har för lite att göra, då tänker du ändå du tänker på att hur kan jag få mer att göra? Och när du har för mycket att göra tänker du så här, hur kan jag bli klar? Det gör att man inte är närvarande med familjen, man missar träningen och ja, man mår lite, det är lite panik och ångest och psykbryt som skapas av det, eller hur? Det kan också vara så att du tjänar för lite pengar, du tar alldeles för lite betalt. Så du tar 500 spänn i timmen, 700 spänn i timmen, 1000 spänn i timmen eller 1500 spänn i timmen. Och det är ju då så, väldigt long story short, så behöver du för att nå 300 000 utan anställda, så behöver du 3000 i timmen. Och är det så att du idag då fakturerar 75 000 i månaden och du jobbar 100 timmar med kunderna och resten med andra grejer, ja då är det ju så att du har 750 spänn i timmen. Ja, då behöver du göra en resa på det. Det tredje problemet som du sitter på, det är så att det kanske känns lite ensamt. Du har provat en massa saker, det känns som en svart liksom låda här. Ja, men jag postar på sociala medier, jag går med i BNI, jag ringer kalla samtal, skickar cold DMs, jag läser böcker, lyssnar på massa gurus på internet och massa amerikaner som lovar vitt och brett en massa saker och det bara dyker upp mer och mer i Facebook och YouTube-flödet bland alla de här annonserna. Och du vet inte riktigt vad du ska göra. Och det känns lite ensamt. Och dina kompisar, de säger antingen så här: Johan, det går så bra för dig. Jag förstår inte vad du klagar över. Eller så säger de, jag fattar inte varför du slutade det här. Du som hade ett så bra jobb. Vad är lösningen på det här då? För att faktiskt få då det här bli riktigt bra. Vi ska gå igenom 5 stycken steg väldigt, väldigt kort här. Som kommer att hjälpa dig att lyckas med det här. Det första steget är att du behöver ha självförtroende och du behöver ha en affärsmodell som tillåter premiumpriser. Om det är så att du saknar självförtroende, finns det ett gäng med filmer här. Robert kanske kan länka in någon av dem som handlar om hur du bygger självförtroendet. Är det så att du saknar ett värdeerbjudande som faktiskt är tillräckligt värdefullt, då behöver du jobba med det. Det gör du då genom att lösa viktigare problem för dina kunder. Kanske finns någon film på det också, det får vi se. Då kanske den kopplas in här. Andra grejer, när du har då både affärsmodell och självförtroende att ta premiumpriser och du tar premiumpriser, ja, då kommer du till steg nummer 2. Steg nummer 2, det är att du ser till att du har en kundtyp med ett huvudproblem och dessutom då ett erbjudande. Och det här hjälper ju dig att ta premiumpriserna naturligtvis. Det hjälper dig också att bli expert på det här området. Det hjälper dig också att kunna korta leveransen. Som du har hjälpt 100 personer att göra samma grej, va? Då kommer ju du veta exakt hur du ska göra den grejen. Så det hjälper dig att delegera och det hjälper dig därför också att skala upp. Och det hjälper dig att kunna veta vad är de grejerna som bidrar med mest värde så att du kan göra dem mest, så att du kan ta bättre betalt och så vidare. Så det här är jätteviktigt. Och om du tittar på Apple, Tesla, Google till exempel, så har de bara några få produkter som står för majoriteten av deras intäkter. Men trots det så gör nästan alla småföretagare så att de vänder sig till alla och sen så blir de lite så här, ja, men vi har lite grejer här, vi har lite grejer här, vi har lite grejer här. Och så slutar aldrig erbjudanden komma för att man är rädd. Den tredje grejen är att du ska bygga ett säljsystem. Det finns en fantastisk bok som heter Ready, Fire, Aim där de pratar om ett optimal selling system. Och tänk dig att du går från den här svarta lådan som vi har pratat om till att du går att faktiskt då ha som ett recept. Så när du ska baka en kaka, då vet du exakt vad du ska göra, för det finns ett recept. Så ska du baka fler kakor eller få in fler kunder, ja, då kan du ju faktiskt se till att bara köpa fler grejer och göra mer kakor, va? Och det här är ju jätteviktigt, men om man allting bara är som en
som en smet. Om man inte vet vad som gör vad, då funkar det ju inte. Så du behöver bryta ner det här så att du inte slutar på det här sättet som många gör. Ja, men jag går på nätverksträffar. Ja, jag ser till att posta på alla sociala plattformar. Ja, jag ser till att jag skickar nyhetsbrev. Jag ser till att ha lite annonsering. Jag har jobbat med hemsidan. Men du vet inte vilket som funkar. Alla av de här kan vara ett optimal selling system, ett optimalt säljsystem. Men för att de ska bli det så behöver du faktiskt reda ut orsak-verkan-förhållandena. Så att du förstår vad som gör receptet så att du sen kan skala upp det. Den fjärde grejen som jag vill att du skaffar dig, det är att du bemästrar. Det här är faktiskt den första filmen som vi någonsin gjorde på YouTube-kanalen. Det handlar om det här. Det är att du bemästrar rådgivande försäljning. Och det bästa sättet att göra det är att du ser dig själv som en doktor. Den metaforen är toppen. Både i form av en direkt om du och jag skulle träffas någon gång. Eller om du är med på någon av våra workshoppar. Eller vi får möjligheten att jobba tillsammans. Ja, då kommer du märka att jag till och med till dig säger: jag ser det här lite som när du går till doktorn. Så jag sätter ramen väldigt tydligt och det gör att människor vet vad som ska hända, på samma sätt som att när du går på en restaurang så vet du att du kommer dit, du har bokat bord, du får träffa hovmästaren, hovmästaren tar dig till ett fint bord, du får lite menyer, de kommer tillbaks ganska snabbt och vet, frågar om dricka och sen frågar de om du vet om du ska vara redo att beställa, du beställer, du får förrätt, du får huvudrätt, kommer de tillbaka och så frågar de vill du ha efterrätt och vill du ha kaffe och så frågar de om mer dricka däremellan. Det är ju ungefär som det alltid funkar, eller hur? Och på samma sätt så behöver du skapa en tydlig metafor för hur du bygger dina säljmöten så att du bemästrar rådgivande försäljning. Det finns också jättemycket bra grejer i Megadeals-boken kopplat till hur du gör det här ännu bättre. Den sista och femte punkten, det handlar om att du ska se till att ha... Ja, men du är ju som ett X2000, eller hur? Gå fort som katten. Och ganska nyligen här så var det ett X2000 som spårade ur. Jag vet inte om det var X2000. Det var ett tåg i alla fall som spårade ur. För att tåg behöver ju vadå? De behöver ju räls. Du behöver ju ett sätt att lägga räls framför ditt höghastighetståg hela tiden. Och det här betyder ju att du behöver verktyg och metoder. Men du behöver också system och hjälp att ta ansvar. För det är många saker som du vet att du borde göra, men som du inte gör. För det har alla. Men att se till att välja ut dem och få stöd så att de faktiskt blir gjorda, det är avgörande. Och sen så se till att du har ett community med likasinnade människor som är på det sättet som du är och kanske är på den platsen som du är eller har kommit ännu lite längre. Och det kommer att göra tillsammans med de här andra fyra stegen att du får ett system för att skala upp. Ett sätt som gör att du vet vad du ska göra så att du lägger osäkerheterna åt sidan. Så nummer ett, affärsmodell och självförtroende för premiumpriser. Nummer två, en kundtyp med ett huvudproblem och ett erbjudande. Nummer tre, se till att du bygger ett system, ett säljsystem, ett optimal selling system för att få nya kunder och köpklara leads. Nummer fyra, se till att du bemästra rådgivande försäljning genom att bli doktorn. Och nummer fem, se till att du har de bästa verktygen, se till att du har det bästa communityt, umgås med de bästa människorna och att du får support och hjälp att ta ansvar. Tack för att du tittade klart hela vägen. Om du ser det här på YouTube, gå in och prenumerera. Ser du det här på LinkedIn, gå in på YouTube eller gå in på TikTok om du använder någon av de plattformarna och faktiskt börja följa mig där. För det är lite olika vilket innehåll vi har. Och jag uppskattar jättemycket dina tankar, dina kommentarer, dina delningar. Det funkar liksom som bränsle för oss. Om du tycker det här är bra, se till att ge kärlek med likes och kommentarer och delningar. För att det peppar oss att göra ännu mer innehåll och investera ännu mer i att göra det här. Tack så mycket för idag.